Hej! I natt pratade Donald Trump, jag gjorde en video om det, men nu tänker jag titta på vad SVT rapporterar om detta och kommentera det. Nu kör vi här. Älts på ända att spelreglerna vi är vana vid inte riktigt längre gäller. Vi ska försöka reda i vad Sverige kan göra och hur svenska politiker ska förhålla sig till amerikaner som plötsligt beter sig på ett helt nytt sätt. Relationen mellan Sverige och USA har varit god. Mr. Prime Minister, welcome to NATO. Och jag ser fram emot att ha en god relation också med USA under en Trump-administration. This becomes difficult. Tell us what we're going to feel. You think you're gambling with World War III. Vi måste nog inse att vi har en vilde i Vita huset. Let me tell you, you don't have the cards. Why don't you wear a suit? Så det låter rätt mycket nu. I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. Vi ska ha is i magen. Vi ska ha is i magen just nu. Finns det någon gräns när man inte kan säga is i magen längre utan måste säga stopp? Ja, det är frågan. Hur ska vi hantera Trump? Och vad händer nu? Is i magen. Hur lugn är han egentligen, Kristersson, just nu? Vad tror ni? Ja, men han är väl konfunderad som alla andra. Undrar var ska det här sluta någonstans. Men om jag var Kristersson så skulle jag ringa upp Ingvar Carlsson och säga hur hanterade ni detta när vi hade frosten storm i USA? Från när Palme hade hållit sitt Vietnamtal och lite grann framöver då. Ja, men det där är väl någonting helt annat som inte har någonting med detta att göra. Då på den tiden så var det ju Palme som hade hållit ett tal. Men, och Ronald Reagan, Richard Nixon, han var ju inte en som bröt mot domstolsorder. Så det är här en helt annan situation, men låt oss höra. Hade man ju faktiskt is i magen. Och då försvann ju sen faktiskt Richard Nixon efter 1,5 år bara. Han hade vunnit en jordskredsseger, den näst största i USAs historia. Men sen var det en annan ballgame som amerikanerna säger. Jo, men det var ju faktiskt skillnad för att Richard Nixon, han hade ju republikanska senatorer som sa till honom att nu har du brutit mot lagen, du kommer att ställas inför riksrätt, impeachment, och han tvingades avgå av hans eget parti. Och det händer ju inte nu. Hans partianhängare, trots att de har sagt att han är en avskyvärd person och det mest ruttna som man kan hitta i politiken, så stödjer de ändå honom. Så det är ju en helt annan situation. Så jag tror att just det här is i magen, det är faktiskt inte så dumt även när man då känner sig väldigt konfunderad. Jag skulle ringa Ingvar Carlsson och höra, hur bar ni åt? Apropå ringa så har vi fått höra att Kristersson har en chattslinga med andra europeiska ledare. Hur gick snacket i den där slingan i fredags när vi såg bilderna från Ovala-rummet? Jag tror att det var säkert många meddelanden. Det viktiga är att man är fokuserad just nu och ser vad Sverige och Europa kan göra. Och då gäller det att vi fokuserar på det som vi själva kan påverka. Håll ihop Sverige, håll ihop den svenska politiken och håll ihop Europa. Det är rätt. Man ska inte fokusera på USA. Vi återkommer till det. Tänker du, Kristoffer? Jag tror att de skrev ungefär det som många kände. Vad fasen är det som händer? Och det är ju lite, kan man tycka kanske är lite märkligt. Men seeing is believing. Alltså trots att politikerna nu har förberett sig ganska länge för att Trump mycket väl skulle kunna ta över i EU men även här i Sverige. Så är det väl först när de hör det här sägas från en amerikansk president som de kanske blir först chockade men också inser att politiker här i Europa, när de säger någonting så är det ofta det de tycker eller det de vill göra. Jag tror att Donald Trump också tycker och vill göra de här sakerna, men det är också utspel, det är en del av förhandlingar och det är nytt för många. Exakt. 2 saker. För det första, det han sa på slutet där, att det här är utspel. Jag lyssnade på hela Donald Trumps tal, 110 minuter tror jag det var, och det fanns inte någonting i det som egentligen var ny politik, utan det var ren valpropaganda. Det var ett spel för galleriet, bokstavligt talat galleriet, där sitter publikum och lyssnar. Och det handlade om alltså att väljarna ska fortsätta stödja Donald Trump, men alla som satt där nere på golvet visste att det som Trump sa från talarstolen var ren och skär lögn. Så
Ja, det första han sa, nu kommer jag inte ihåg, men jag kommer nog tillbaka till det. Vi ska nog säga det. Det är mycket utspel nu. Det är alltså onsdag den 5 mars vid lunchtid när vi spelar in det här. Så det är kanske en helt annan värld om några dagar, vem vet. Vi ringde i alla fall upp en journalist som träffat Trump flera gånger som berättade om första gången de möttes. Ja, det var på hans kontor i New York i Trump Tower tillsammans med en grupp andra svenska journalister. Och han var väldigt vänlig och tillmötesgående och väggarna var då tapetserade av porträtt på honom själv och första sidesomslag. Sen om någon hade sagt till mig då att den här personen som satt bakom skrivbordet skulle bli betecknad som många som kanske 2000-talets skickligaste politiker, det skulle jag nog inte ha trott på då. Hur ska svenska politiker bemöta honom? Jag tror att de måste smickra honom först och främst. Säga att det var en fantastisk comeback ni gjorde, Mr. President. Men också visa då fasthet och övertygelse och styrka. Det är det han beundrar. Men alltså den där frågan utgår ju från premissen att man vill fortsätta ha en relation till honom. Vill man det? Jag vill påminna om något som står i Eddan. Om du har en annan från vilken du gott vill hava, men om vilken du illa tror. Fagert ska du tala, men falskt tänka och vedergälla list med lögn. Det är det råd som man måste tillämpa från Europas sida i förhållande till Donald Trump, enligt min uppfattning. För han är inte att lita på, inte mer än en falsk huggorm. Hon säger då smickra men också visa styrka. Vad tror ni är rätt strategi? Alltså smicker, jag tänkte på den brittiska premiärministern som plötsligt kastade in kung Charles i potten och uppenbarligen från i första hand inte fick något ut av det. Man ska nog vara lite försiktig, man ska kanske läsa av honom lite grann först innan man själv... Man behöver inte läsa av honom. Vi vet redan, i alla fall jag som har studerat amerikansk politik i över 20 år och Trump i 15. Jag var klar över vem han var och vad han stod för 9 år sedan. Det är liksom, den som inte vet det är därför att de inte har ägnat uppmärksamhet åt och inte har studerat det. Detta är solklart vem han är och vad han står för. Är beredd att kasta in kung och fosterland i det här. Utan jag tror precis som Oskar säger, alltså ligg lågt, ta det försiktigt, var lite grann, läs av. Sitt inte sen kanske om 1,5-2 år. Vi vet ju inte vad som händer med Donald Trump. Det kan bli en annan majoritet också i kongressen. Så kanske man inte vill leta upp alla saker. När hon säger så utgår hon från att det här är politik som vanligt. När hon säger att vi vet inte vad som händer med Donald Trump om 2 år. Det pågår en statskupp i USA. Och det verkar de inte ha uppmärksammat någon av dem. När statskuppen är fullbordad så kommer det inte mer att bli någon demokratisk process. Men jag kanske inte ska föregå det, men i alla fall, ja, det är lika bra att säga det på en gång innan videon blir för lång och du sitter där och väntar. Det som man kan jämföra med när det gäller Donald Trump, det är det finns inte en enda president före honom i USAs historia som man kan jämföra med. Det har aldrig förr hänt detta. Däremot har det hänt i andra länder. De här sakerna plägar hända en gång per land, sen lär sig folket. Det har hänt en gång i Tyskland och då blev Adolf Hitler diktator. Det har hänt en gång i Venezuela, då blev Hugo Chavez diktator och de är fortfarande i diktatur. Det har hänt i Nicaragua, där är Daniel Ortega diktator. I Ryssland, där är Vladimir Putin diktator. Det som hände i USA, det var alltså en statskupp. Och man måste analysera det utifrån termer av att det var en statskupp. Det som man ser, det som Trump säger, det som vi ser i kongressen med talen, det är bara spel för galleriet för att slå blå dunster i ögonen på folk. Och mycket av den politik som de bedriver i utspelen, det är för att folk ska titta åt fel håll. Precis som Adolf Hitler gjorde, det kan man läsa om i boken The Germans 1933 to 1945, they thought they were free. Det är exakt så de gör.
Men därför måste man titta på vad som verkligen händer under ytan. Och det finns en liten minoritet, men det finns personer som gör det på YouTube. Och framförallt då advokater, åtalare, domare, den typen av personer. Det som håller på att hända, det är en statskupp. Och frågan är nu om demokratin kommer att hålla eller inte. Nu fortsätter vi att lyssna här. Man har suttit och smickrat honom med heller. Utan se honom som en person som du ska på något sätt ha ett samröre med. Men var formell och korrekt. Vi ska inte bjuda på ett möte med kungen då? Det tycker jag inte. Nej, men alltså, det pratas ju mycket om att Donald Trump bara är liksom, han är bara självförhärligande och bara är i stunden sådär. Nog är väl detta genomtänkt, nog har han väl en strategi också. Du kommer inte till Vita huset 2 gånger alltså av en ren slump. Nej, Donald Trump, han har analyserats av psykiater och han har en personlighet som är intuitiv, där den här främre pannloben som kontrollerar strategi och sånt inte fungerar som i normala människor. Så han är impulsiv. Och sen säger han, man kommer inte till Vita huset 2 gånger om man inte har en strategi. Korrekt, men det betyder inte att strategin finns här i huvudet på Donald Trump. Strategin kan någon annan stå för, och det är liksom bevisat bortom varje tvivel. Det är inför allas ögon att se att Ryssland och KGBs efterträdare har hjälpt Trump till makten 2016 och 2024. Så de som har stått för strategin är KGB. Och vad är KGB? Eller efterföljaren? Jag kallar det KGB för det är egentligen samma sak. Det är en internationell organiserad brottslighet, den ryska maffian också kallad, som står för arms trafficking, vapensmuggling heter det på svenska tror jag, narkotikahandel, människohandel, prostitution, bedrägeri, all sköns djävulskap i hela världen står de för. Det är de som står bakom för Venezuela och maktövertagandet där. För KGB styr och samarbetar med Kuba sedan mycket länge och därmed med den kokaintrafiken i Latinamerika. De försöker få folk att tro att det är USA som är bakom, men det är bara för att spela bort korten. Det är Ryssland som står bakom, och likadant herointransporten, trafiken från Afghanistan genom Iran med revolutionsgardet till kurderna och därifrån vidare till Europa. Och med de pengarna betalade de Bofors som sålde droger till Östtyskland som sen gick till Iran för kriget mot Irak. Och det var därför Olof Palme, när han fick reda på detta, blev mördad. Jag ser jag håller på att få slut på batteri, så jag måste stoppa här. Så, nu har jag nytt batteri. Nu kör vi vidare här och fortsätter lyssna. Så du kommer inte till Vita huset 2 gånger alltså av en ren slump. Titta på vad han har skrivit i debattartiklar genom året. Titta vad som står i den här Project 2025. Ja, men vänta lite. Trump, han nekade ju i valkampanjen att han hade någonting med detta att göra. Så här, om Trump säger jag har ingenting med det att göra och sen blir han vald och sen börjar han implementera det, ska vi då verkligen rätta oss efter det som står där? Jag menar, det här bevisar ju att han är en lögnhals. Det är det som är lärdomen vi måste dra av detta. Följer ganska mycket mönstret. Jag vet inte hur mycket smicker hade spelat roll för Zelensky i den stunden. Du, Oskar, har ju förberett ett möte med en statsminister, med Löfven och Trump 2018. Och du har faktiskt tagit med lite bilder som vi ser här när du skakar hand med Trump. Hur förbereder man ett möte med Trump? Nej, men i USA, som i många andra länder, men specifikt i USA skulle jag säga, att det gäller att göra sig relevant och ha någonting att komma med. Och det var så vi tänkte 2018. Vi är ett litet handelsberoende land som har mycket att bidra med tillsammans med USA. Vi är stora investerare, vi har bra innovationer, vi är ett intressant, öppet, välfungerande land. Och det kunde jag diskutera. Jag gjorde det först med Jared Kushner som är Trumps svärson och förklarade vad regeringen höll på med då. Och erbjöd ett möte tillsammans med näringslivsföreträdare från Sverige och fick till ett väldigt bra möte, ska jag säga. Men det gäller att göra sig intressant och ha någonting att komma med. Och det tror jag kommer bli än viktigare under den här mandatperioden med Trump 2.0. Det vill säga, ska den transatlantiska länken, om vi ska skaka liv i den, för den är inte död men den är ju inte heller levande, så behöver vi i Sverige och Europa visa att vi är relevanta. Vi har saker
där USA självklart vinner på att samarbeta med Europa. Men vad Trump gjorde nu i talet i natt, det var ju att han sa att den 2 april så ska han sparka igång en höga tariffer och tullar. Så jag menar, det han gör är ju totalt motsatt. Det är isolationism, likadant som före första och andra världskriget. För det första. Och för det andra, jag menar, Sverige är inget företag. Regeringen och staten finns inte för att tjäna pengar, utan för att tjäna folkets intresse. Och det viktigaste för folket, jag brukar säga 5 punkter. Nummer 1, suveränitet. Att vara självständig, självbestämmande som land. Nummer 2, fred. Men fred utan självbestämmande, det är slaveri. Och sen nummer 3, demokrati. Nummer 4, frihet. Och nummer 5, lag och rätt. Jag måste tänka efter för att min slogan är på spanska. Sopa de lijos. Så heter det på spanska. Sopa de lijos. Och den regeln att det är den ordningen, de sakerna som är de viktigaste för staten, det ska man aldrig som statsledare glömma bort. Det handlar inte om företag. Det handlar om att värna statens intresse, alltså nationen Sveriges intresse och alla medborgares intresse. Suveränitet, frihet och så demokrati och fred, sa jag. Suveränitet, fred, demokrati, frihet och lag och rätt. Var det det som gick snett i fredags? För man har ju de här bilderna från ovala rummet, Zelensky och Trump i fredags. Var han inte relevant, Zelensky? Det var nog väldigt mycket som gick snett, ska jag säga. Och i grund och botten så bygger det på att Zelensky och Trump är oense om mycket. Det finns personliga vendetter sen Trumps första tid i Vita huset som gällde utredningar kring Hunter Biden. Nej, det var mycket enklare än så. Trump ljög inför presskonferensen. Han sa till exempel att USA har hjälpt till med 370 miljarder, heter det på svenska, dollar och mycket mer än Europa. Och Zelensky, han poängterar alltid när någon ljuger så pekar han ut det. Och det var det som att någon rättade Trump inför kamerorna. Det var det som fick honom att gå i taket. Och Vance, han är en liten knähund som bara skäller som husse bestämmer. Men framförallt att Zelensky företräder ett folk som har varit i krig i 3 år och behöver säkerhetsgarantier. Och utom dem så kommer vi inte få, som jag bedömer det, en säker fred i Ukraina. Och då kommer kriget komma tillbaka. Men jag tycker ändå och då blir det inte bra. Komma tillbaka? Vad pratar om kriget kommer tillbaka? Kriget pågår för fullt. Det tycker ändå var fantastiskt bra att vi fick se detta. Vi såg det live på tv. Hela världen såg detta. I vanliga fall så när du till exempel in och förhandlar eller diskuterar och resonerar så får vi som står utanför höra då att ja, men det var vänskapligt kanske, eller också att det var rättframt och uppriktigt. Det betyder i stort sett att man förklarat varandra krig eller något sånt där, va? Nu fick vi se, så här kan det tydligen gå till bakom kulisserna. Kanske ska... Nej, så kan det inte gå till bakom kulisserna. Det här är... Alla som har varit med säger att det här var något fullständigt utanför allt de någonsin hade sett bakom kulisserna också. Det här var jag vet inte om det var ett överfall, men jag menar vad som hände, om vi bortser från möjligheten att det var planerat, så vad som hände det var ju att Trump ljuger och Zelensky, han kan ju inte gå med på lögnen från Trump utan att hamna i dålig dager mot sina andra allierade, och han var tvungen att peka ut det. Och det tål inte Trump, för han är en patologisk narcissist. Utrikesminister Marco Rubio, som förresten under årtionde var min politiker i Miami, han sa efteråt på tv-intervju att det var saker som hade hänt innan, men han trampade ju med stöveln rakt i gödselstacken när han gjorde det. Beklämmande är det att se personer förnedra sig på det viset inför en patologisk lögnare och narcissist och statskuppmakare. Om man var lite mer som FBI när man förhandlar med Trump. FBI tog fram en metodik i början på 70-talet för att hantera människor som beter sig på det här sättet. Och för det första så måste man hålla sig lugn till varje pris. Och ett lugn i det här läget kan bara komma av att man är förberedd och att man har uppbackning. Och det andra är att man
försöker nå bortom positioner och ståndpunkter. Och för att göra det så krävs det oftast att man lyssnar på deras långa lista av oförrätter eller missnöjen. I Trumps och Vance fall så handlar det om att de upplever att de hade gett bort alldeles för mycket pengar och inte fått något tack tillbaka. Om inte de känner att de får den bekräftad på något sätt så kommer de aldrig någonsin att kunna ägna sig åt sakfrågan på bästa sätt. Alltså det är ju för sig sant att man ska bete sig så, men de missar ju grundpoängen, vilket är att Trump är en rysk agent. Trump hjälper Putin. Det spelar ingen roll hur mycket Zelensky hade slickat hans stövlar. Det som det handlar om här, det är att Trump och Putin vill dela Ukraina på samma sätt som Hitler och Stalin delade på Östeuropa. Det är det handlar om. Alltså jag tycker som förälder att det här låter lite som lågaffektivt bemötande man har fått höra att man ska hålla på med. Vad tänker ni? Ja, men det är väl ganska så allmänmänskligt på något sätt här. Alltså vi ska också dels såklart att bekräfta folk och om de känner sig förrättade på något sätt innan man ska nå fram till dem. Men sen ska man ju också komma ihåg att när de sitter här, visst är det väl 40 minuter långt det här mötet, någonting som jag har förstått att Zelensky kanske inte ens var förberedd på skulle ske. Ja, men det här är ju någonting som är mer än bara en diskussion. Varför är kamerorna där annars? Det här handlar ju om att skicka budskap hemåt i stor del, tror jag. Alltså det amerikanska folket. Inrikespolitik. Ja, inrikespolitik. Ja, och det är det som Trump sysslar med. Propaganda. Han ville visa för det amerikanska folket att det han säger är det sanna. Och när han blev motsagd av Zelensky så exploderar han som en roten tomat. Men så här går det inte till bakom kulisserna heller. Yes. Nej, det kan jag försäkra alla. Jag har jobbat med. Hur går det till? Exakt, det går inte till så. Helt rätt. Nu lyssnar vi på honom här. Partiledare och statsminister i 25 år. Och nej, alltså man kan vara oense om saker, men den tonen och att utsätta varandra för detta, det gör man inte. Som sades här, att det bara fick pågå och inför öppen ridå. Men det här var ju ett fototillfälle som är alltid så här i ovala rummet. Du kommer en gäst. Dessutom brukar du se till att du tänder brasan, vilket inte var gjort här. Vilket bara det visade att det här var liksom inte vänligt. Och sen har du då det här att det är fototillfälle, det tas foton, det ställs några få frågor. Och sen står delegationer åt olika håll. Och då brukar ju media skjutsas ut efter bara ett par minuter. Det vet ju vi som har, du också som har varit med i sådana här sammanhang. Man får inte vara med. Men nu hade ju då uppenbarligen Trump ett intresse, precis som du säger, att detta skulle gå vidare. Men också J.D. Vance som då fick ett frispel plötsligt för han skulle försvara sin president. Alltihopa gick ju överstyr på slutet där. Men apropå att lyssna. En sak till som hon kanske inte vet om, det är att det var inte bara de sedvanliga journalisterna som var där. Det var också en livestreamer från TASS som inte hade rätt att vara där. Som någon i Vita huset hade släppt in. Vilket ju naturligtvis är därför att Trump är en agent för Ryssland. Så någon i Vita huset har släppt in en TASS livestreamer och detta sändes live på rysk statstelevision. Och det var inte journalistkåren som hade tillåtit det. Så när journalistkåren i Vita huset upptäckte detta, då blev den här personen utkastad. Men detta var en setup för att sätta dit Zelensky och göra propaganda både i USA och i Ryssland. För Trump och Putin är i samma lag. När ska svenska televisionen fatta det? På Trump, som han sa i tipset här, han har ju sagt de här sakerna i valrörelsen. Han gick ju val i princip på det här och blev vald av det amerikanska folket. Varför framstår plötsligt Sverige och Europa som tagna på sängen av det här? Ja, men som jag sa innan, seeing is believing. Jag tror att när det landar så här med full kraft på ett sätt som kanske är ännu starkare än vad det var under förra Trump-administrationen, så blir det ganska chockartat. Sen tror jag också att även från europeiskt håll, jag menar, man har förberett sig på tjänstemannanivå, på diplomatisk nivå i flera år i Europa. Man vet nu att detta ska komma.
utspelen härifrån är också politiska ju, eller hur? Man får ju tolka det från två håll. Nu vet man att man är i en strid med USA i någon mån liksom. Och då gäller det att visa sin position och visa sin styrka också. Donald Tusks uttalande häromdagen när han sa vi är ju 500 miljoner i den här unionen. Det var ju en sån sak. En sak är i alla fall viktig för att uppnå resultat. Det menar en socialdemokrat som träffat de 11 senaste amerikanska presidenterna. Jag skulle säga att de bästa kontakterna får nog en ledare om man sitter på tu man hand eller i ett väldigt litet sällskap. Att man avsätter en del av tiden till att ha en, som det kallas, en tête-à-tête. Då kan man också säga ganska uppriktiga saker. Ibland sånt som är svårt att framföra i en lite större krets. Jag vet att när Joe Biden var i Sverige, när han var vicepresident, då hade han en sak med sig i bagaget som han verkligen ville att Stefan Löfven skulle förstå, som jag tror de talades vid om på tu man hand. Och det var hur otroligt angeläget det var, tyckte Biden, att den här Nord Stream 2 inte blev av. Och det var en svår fråga för den svenska regeringen. Mm. Och det var ju verkligen viktigt. Jag menar, Biden, han förstår vad Ryssland är. Och Trump. Han förstår att Trump är en rysk agent. Och de gjorde Biden, det enda anledningen att Biden ställde upp 2016 var ju för att han såg att det inte fanns någon bra kandidat bland demokraterna som förstod och hade kapacitet att sätta sig upp mot det här dödliga hotet mot amerikansk demokrati och mot världens frihet som Donald Trump innebär. Och Nord Stream 2 var väldigt viktig för det. Men det verkar inte svenska regeringen ha förstått. Han pratar om att få till en tête-à-tête. Du var ju Sveriges NATO-förhandlare. Det var ju en minst sagt krånglig process. Hur viktig var de här mötena på tu man hand? Jo, men de är jätteviktiga. Det är det sociala spelet. Och att återigen göra sig intressant och bygga förtroende. Det är grunden i att komma vidare i en diplomatisk förhandling. Och därför var det viktigt att Sveriges statsminister Ulf Kristersson åkte till Ankara ganska tidigt under sin period. Det var hans första utlandsresa. Hur bra funkade mötet då? På tu man hand med... Det fungerade utmärkt. Vi var 4 personer. Jag flankerade statsministern. Vi fick ett jättebra samtal och kunde gå igenom vad den här förhandlingen och förväntningarna var från den turkiska sidan. Och just vid det tillfället så var vi ju i ett skede där vi var inbjudna och det turkiska parlamentet skulle godkänna oss. Och Turkiet hade ett antal förväntningar på Sverige som jag tycker var fullständigt relevanta, som handlar mycket om finansiering av terror i vårt eget land, delvis kopplat till grov organiserad brottslighet. Och det tog tid för Sverige att åstadkomma. Och vi kunde gå igenom väldigt sakligt mellan då 8 ögon var vi befann oss i den processen och skapa ett förtroende. Sen pågick det ett större bass när vi träffade media. Ja, det som han sa här, det var väldigt viktigt. Det har inte direkt med USA att göra, men extremt viktigt. Anledningen till att Turkiet inte ville släppa in Sverige var ju att Sverige finansierar terrorism. Och det här finns en koppling till Palmemordet, för som Bo Teutenberg har skrivit i sin bok Palme omvärderad, som kom ut 2023, så mördades Palme av PKK, som är kurdiska terrorister från Turkiet. Och det som hände där, det var alltså att en lång historia. Sovjetunionen hade ju invaderat Afghanistan. Afghanistan producerar heroin. Heroin transporterades till Iran, där revolutionsgardet transporterade genom landet till Kurdistan. Och sen därifrån vidare med PKK till Europa, som då sålde det. Och pengarna gick till att köpa ammunition och krut från Bofors med goda minnet av personer i Palmes regering, dock inte Palme själv. Och sen gick det här då, ammunitionen och krutet till Östtyskland formellt, men därifrån gick det vidare till Iran, som då använde det i kriget mot Irak. Ett krig i vilket Olof Palme var medlare. Så när Iraks ambassadör påtalade det här för Olof Palme, så det gjorde han på samma dag som Olof Palme blev mördad. Men mordet var beställt redan tidigare, eller bestämt, i Syriens huvudstad Damaskus. Och det var någon från PKK som utförde det. Så det här finns alltså en koppling. Och sen efter det
så kom PKK att fortsätta att ha starka rötter i Europa och i Sverige. Och jag tror till och med uppe i riksdagen fanns det någon kurd. Så vi har alltså haft väldigt starka kopplingar till den här kurdiska terrorismen efter att de mördade vår statsminister som var nära till USA, som hade goda kopplingar till USA. Så de som har varit suckers i detta, det är vi i Sverige som har tillåtit det här. Och turkarna gjorde oss en stor tjänst när de talade om detta och sa att nu får ni fan i mig sätta ner foten här och sluta hjälpa de här terroristerna. Terrorister som har mördat vår statsminister. Jag tror att jag håller på att få slut på batteri igen, så vi ska göra ett avbrott här. Ja, nu fortsätter vi och hör på vad han säger här. När Erdogan inte höll sig till det som vi hade talat om, utan då var det återigen rätt mycket inrikespolitik. Och det är det man måste förstå, att utrikespolitik är i många fall just inrikespolitik. Från det mötet så blev det en bild som blev lite av en snackis. Ska se om vi ser den här. Erdogan kramar Kristerssons hand på ett rätt så brutalt vis. Hur ska man tolka det här? Är det en härskarteknik? Nej, och jag tycker att vi spenderar lite för mycket tid på att analysera de här delarna. Jag skulle önska att vi höll oss till substansen. Och det är på något sätt också en medveten strategi från många populister och kanske extrema ledare att man vill att vi som befinner oss i mittfåran ändå ägnar mycket tid åt just detta. För att det gör ju att vi diskuterar mindre av substansen. Exakt rätt. Nästan allt av det Trump gör offentligt, det är för att avleda uppmärksamheten från det som han gör som är viktigt för honom och hans uppdragsgivare. Så jag tycker inte man ska dra för stora växlar på. Jag har vad du säger. Vi är skyldiga här. Jag tycker röd. Ja, just det. Jag trycker grön då, eftersom jag valde. Vad tänker ni andra om de här? Jag menar, det är lite samma scenerna från i fredags. Man tänker härskarteknik och... Ja, absolut. Jag menar, börjar man att säga att du förresten, vad har du på dig? För du har sett att du har klätt upp dig. Alltså man får ju, bara det att man kommer till Vita huset, du vet ju du som varit där, så förminskas ju gästen omedelbart. För det är liksom något stort och lite mäktigt. Och det vet ju presidenterna om. De har ju själva känt sig förminskade en gång när de första gången kom in, kanske kom på ett besök. Du har bevakat 13 amerikanska presidentval, ska vi lägga till. Men då hörde saken att här då så gäller det ju då kanske att om man börjar med den typen av härskarteknik med en gång, så det borde ju inte riktigt gott. Om vi backar tillbaks till NATO-processen, för du följde ju den. Men nu var det ju pojkvännen till Major Tyler Green som ställde frågan om det där med kavajen och Zelensky. Han var ju Zelensky, han var ju väldigt smarta som sa att kanske nästa gång jag tar på mig någonting som du eller något finare. Och jag har gjort en dokumentär. Vad tänker du kring förhandlingsspelet där? Nej, men jag tänker ju nu när Oskar säger det här att man kunde höra Erdogan dagen efter, så tycker jag ser vissa likheter. Alltså. Det finns ju en medial situation, och sen så finns det en mer sluten, den du har pratat om, när ledarna stänger dörren och kastar ut journalisterna. Och berättelsen från NATO-processen var jämt att men vad bra det gick. Nu fick vi ju ett fint möte här med turkarna. Nu går det nog framåt. Och sen pang så fick man sig en käftsmäll av Erdogan eller någon av hans människor runt honom efteråt. Kanske finns det lärdomar att dra från den processen i att som svensk, man kanske inte alltid är bäst på att förhandla. Det kanske inte alltid är just vårt sätt som funkar, utan det finns andra sätt att förhandla. Och jag tror inte det har att göra med så mycket sättet att förhandla som sättet man ser på världen och ser på situationen. Svenskar tenderar att ha en väldigt naiv verklighetsuppfattning och världsbild. Jag har sett det sedan jag flyttade hem till Sverige att politiker här verkar ha en bild av att hela världen ska fungera som Sverige. Och det gör den ju inte. Det är inte alls som Sverige om man kommer utanför över Öresundsbron. Och om man tror att andra ska fungera som vi, så är det klart man blir besviken. I Latinamerika så heter det ju till och med att göra sig till svensk när man spelar dum. Och det säger ju någonting om den svenska inställningen. Och hur lite adekvat, hur inadekvat den inställningen är ute i världen.
Och det är säkert det de gjorde här. De åkte ner och förhandlade och tänkte att vi ska vara ärliga och se vad har vi att bidra med och vad kan ni bidra med, och så hittar vi en lösning. Så gör man i Sverige, men så fungerar det inte ute i världen. Och man måste ta seden dit man kommer och förstå motparten och deras affärskultur. Det finns ett antal olika affärskulturer i världen. Och det måste man lära sig för att kunna agera i utlandet. Det bästa sättet kanske är om Kristersson lär sig att spela golf. Does the Prime Minister play golf? If he doesn't, he may want to take it up. Why would something like playing golf with Donald Trump help in this case? Well, it's more time with him. Trump feels more comfortable. Då gäller det att förlora. Ja, jag bodde ju i Miami och då var jag med i Svenska-amerikanska handelskammaren där. Och då var det någon som sa till mig när jag sa att jag inte spelade golf. Så sa han, vad gör du i Miami då? I Miami så finns det fullt med golfbanor. Och en av dem är ju Trumps golfbana. Och på golfbanan är det som folk träffas och gör upp affärsöverenskommelser. Så om man vill syssla med sånt och inte spela golf, ja då är det... Alltså golf för amerikaner och speciellt i Florida är ju som sauna i Finland ungefär. Också. Om man kommer dit och spelar golf. Man kan ju inte vinna Donald Trump. Ja. Visst var det vi har fått höra att, vad du menade, vi fick berättas att var det japanerna som hade som strategi att förlora lite lagom mot Donald Trump. Ja, men han säger ju lite samma sak här som Dahlgren. Det handlar om, som i alla relationer, att få lite egen tid med varandra. Men som jag sa tidigare, det är det sociala spelet. Och vi svenskar kan ta lite för lång tid för oss att göra oss intressanta, att också lägga tid på detta. Kan uppfattas lite kyliga därvidlag. Så att absolut, egen tid är viktigt och det blir alltid egen tid. Och det gäller att utnyttja det. Det gör man som medarbetare också. Att se till att ibland grabba tag i ledaren. Jag pratade själv med Erdogan många gånger och efter ett tag så kom man ihåg vem jag var och så kunde man återknyta och se till att slå in de där puckarna som var viktiga vid detta. Godkänn oss. Det tog lite lång tid att gå med, men vi blev med. Nej, men vi hade ju ett antal pågående processer där jag tyckte att det var relevant att han skulle förstå att vi rör oss framåt, Mr. President. Och återigen, Sverige är ett litet land uppe i norra Europa. Vi är beroende av att vi har många vänner och då behöver du vänner både i det sociala spelet så att du har många i den här WhatsApp. Men hur skapar man de här personliga kontakterna? Om det, golf har ju fått... Det är möten. Alltså det är resa. Eller investera tid. Och visa ett intresse för motparten. Ja, alltså jag vet vad du är på väg med sillen. Du tänker på Håkan Juholt. Jag ska också säga att när jag har pratat med diplomater som har jobbat väldigt länge med detta så säger de precis det. Visa ett intresse, hugg tag i folk, hitta andra kontakter, bygg liksom allianser. Gör det i korridoren om du inte får ett möte då. Men Håkan Juholt då, jag träffade honom på Island när han var ambassadör där och anledningen till varför jag åkte dit var för att jag hörde från UD att det var rätt många diplomater och ambassadörer som var lite irriterade för att han var så otroligt aktiv med sin främjande verksamhet som det heter. Och då var det, han bjöd på sill och han stod själv och lagade mat och det var fotbollsturneringar ute i trädgården och sådär. Och då tyckte man att sossen från Oskarshamn sabbade ackordet lite sådär. Men och det var ju främjandearbetet då liksom att sälja in Sverige. Hur det funkade sen i de diplomatiska bitarna så att säga övrigt är svårt att säga. Det kanske jag inte riktigt fick insyn i, men han fick i alla fall ett ansikte för Sverige utåt på Island. Och det var jobbet. En kommentar där bara. Det han sa, sossen saboterade ackordet. Det är ett så svenskt sätt att tänka och så skadligt. Ja, jag har följt en hel del EU-toppmöten och då är ju formellt 27 likställda ledare, men man känner i rummet att Orbán står lite ensam, särskilt om det ska pratas Ukraina, och Macron står i mitten och alltså lite högstadiekänsla, liksom informella hierarkier och allianser och status och som lekman vill man ju gärna att det bara ska vara sakfrågor och pragmatism. Hur mycket spelar det roll det här liksom sociala spelet och men det spelar ju roll. Som lekman vill man gärna att det bara ska vara sakfrågor och pragmatism, sa han. Och det är ett mycket svenskt sätt att tänka också, för så fungerar det ju inte ute i världen. Och troligen, jag känner inte till näringslivet här i Sverige, men jag tror inte det fungerar så här i Sverige heller i näringslivet. Och det finns alltid någonting att tala om. Man kan prata om mat, man kan prata om fotboll. Jag pratar ofta om fotboll.
Man pratar ofta om Sverige, jag pratar ofta om innovationer. Vi har fantastiskt fina företag som många känner till, de stora namnen. Och det gör att vi sticker ut som ett intressant land. Och rankingar, inte minst. Innovationsrankingar, hållbarhetsrankingar, jämställdhetsrankingar. Sånt finns som man kan liksom... Fotbollsrankingar. Men man undrar ju det, har du Galatasaray på väggen där hemma nu? Nej, det har vi inte, utan det är mer grönvitt, ser du. Grönt. Det gäller att veta vad de håller på också då, så man inte kommer på fel sida. Ja, men precis. Och det gäller ju intresset att vi visste precis vad Erdogan hade sina fotbollsintressen. Och det har jag beskrivit i mitt sommarprogram att Jens Stoltenberg, när han var NATOs generalsekreterare, faktiskt höll kvar Erdogan under det avgörande mötet i Madrid och talade om Mix Diskerud som en norsk fotbollsspelare som har spelat i Turkiet och i IFK Göteborg. Men hur bra är då svenska politiker? Du har beskrivit någon gång, Kristoffer, att de kan vara lite handfallna på det här sociala spelet. Är det så? Jag tror att det finns ju undantag då, men många av de svenska statsministrar i modern tid som har kommit utomlands, så att säga, de har kanske inte haft från början ett jättestort intresse för utrikespolitik, utan det har ju ofta tillkommit när man väl sitter där i Rosenbad. Alltså, hallå, ni har totalt lämnat ämnet nu. Ämnet var ju Trump. Och nu har ni börjat samla in på att prata om fotboll och svenska politiker. Låt mig gå tillbaka till ämnet. Vem är Donald Trump? Vad är det som driver honom? Vad står bakom? Vad står framför honom? Och vad kan vi använda för några referenser för att förstå honom? Och jag ska stoppa den här videon, för det är helt enkelt meningslöst att fortsätta lyssna på det nu när de har spårat ur så totalt. Jo, det finns, som jag sa, ingen president i USAs historia som har någon likhet med Trump, utan vi måste titta på andra länder. Och Adolf Hitler, han tog ju också makten genom att bli vald och sen göra sitt envåldshärskare. Det tog honom mindre än 2 månader att avveckla demokratin. Kom ihåg det? Trump blev insvuren den 20 januari och den 20 mars kommer det att gå 2 månader. Och nu kanske någon säger, ja men han gjorde ju inte det första perioden. Ja, självklart inte. Han hade ju rätt att bli omvald. Man får vara omvald 2 perioder i USA. Så det var ju totalt politiskt logiskt att förvänta sig att han skulle ställa upp för omval den första gången och sitta kvar vid makten med våld den andra gången. Men när han förlorar redan den första omvalet, så försökte han hålla sig kvar med våld. Att han skulle försöka detta, det hade jag förutsett redan innan han blev republikanernas officiella kandidat i juli 2016. Jag har video på min kanal om det här. Och när han sen vann det allmänna valet i november, så gjorde jag ett antal videor och varnade och sa rakt ut: den mannen kommer att försöka göra om USA till en diktatur. Och jag sa det 2016. Det är ingen hemlighet. Jag menar, det kan man se om man analyserar det. Så vem ska man då jämföra med som är det mest adekvata objektet för att jämföra honom med? Det är inte Adolf Hitler, utan det är Hugo Chavez i Venezuela. Han hade försökt göra militärkupp, blev fängslad. Han var en kubansk agent, och som vi vet så är Fidel Castros Kuba en satellit till Sovjetunionen. Så när han då blev fängslad så hade de sedan agenter i presidentpalatset i Caracas som såg till att han blev benådad. Han kunde ställa upp till val till president. Och han fick stöd av media och han blev vald i valet på hösten 1998 och han blev installerad i januari 1999. Jag tror det är den 7 januari som den ska installeras i Venezuela, det är den 20 i USA. Och innan året var slut hade han gjort en ny grundlag och förvandlat landet till en diktatur. Och han har alltså som uppbackning 2 saker. Det ena var den kubanska säkerhetstjänsten som är intimt allierad med KGB i Sovjetunionen, en del av den ryska internationella maffian.
kommer inte ihåg det svenska ordet här, por cierto på spanska. Så när Sovjetunionen föll sönder så föll ju KGB utan finansiering och så. Men personerna och informationen och nätverken fanns ju kvar. Och de plockade upp dem sen, och i det nätverket fanns Donald Trump. Så de plockade ju upp honom och bestämde att nu ska vi försöka få dig vald till president i USA. Det var väl år 2000 tror jag. Så Hugo Chávez blev alltså installerad och gjorde Venezuela till en diktatur år 1999. Och år 2000 kom Vladimir Putin till makten i Ryssland och satte detta som ambition att han ska göra samma sak. Men eftersom Ryssland är mycket större än Kuba så ska hans ambition vara USA och inte någon liten bananrepublik i Sydamerika. Och den andra makten som stod bakom Chávez, det var oligarkin i Venezuela. Och det var ju därför som de lyckades få in honom att bli vald och sitta kvar så länge, för han samarbetade med oligarkerna. Och det är exakt samma sak som händer nu i USA. Och de oligarker i USA som står bakom Trump, det kan vi enkelt titta på YouTube och gå tillbaka och se vem var det som satt där vid hans inauguration den 20 januari. Ja, där satt Jeff Bezos, där satt Elon Musk och Zuckerberg eller vad han heter från Facebook och flera andra. Det är de från Silicon Valley som har ett projekt som heter, ja vad de kallade det vet jag inte, men det har kallats för Nerd Reich i anspelning till Third Reich. Så Nerd Reich, det är alltså techföretagen som sysslar med artificiell intelligens och sociala medier och sånt. Deras plan för att ta kontrollen över USA och ta över den statliga administrationen på det sätt som i Venezuela den kubanska säkerhetstjänsten tog över administrationen av Venezuela. Men de vill då i USA att de ska ta över, inte Ryssland. Ryssarna tror jag inte är så bra på det. Men det är vad som står bakom Donald Trump. Och vi måste i Sverige och Europa bestämma oss för, vill vi verkligen samarbeta med en amerikansk Hugo Chávez som är en quisling för Vladimir Putin? Är det i vårt intresse att samarbeta med honom? Eller är det inte istället i vårt intresse att slå först och främst fast försvara Sveriges intresse? Frihet, demokrati, fred, rättvisa, lag och rätt, den globala friheten. Är det inte det vi bör stå för? Må fan ta USA om de slår in på fascismens väg, tycker jag. Jag är svensk-amerikan, så det angår mig också. Och jag är aktiv i USA mot Trump. Men det är inte någon lätt sak. Jag menar, vi från Sverige kan inte störta den diktatorn i Washington. Det måste amerikanerna göra. Det vi måste göra, det är att försvara vår kontinent. Och här är hotet Vladimir Putin. För Trump har ju helt uppenbart dragits ur Europa och sagt att Europa, på samma sätt som Hitler gjorde upp med Stalin om Östeuropa, så har Trump gjort upp med Putin om Europa. Europa tillfaller Putin. Utom Grönland då, som tillfaller USA. Det är planen. Det är helt tydligt att det är planen. Jag menar, det är så uppenbart så jag förstår inte att någon kan låta bli att se att detta är vad som händer. Så nu slutar jag här, och om du vill höra mer från min kanal så ge tummen upp, subscribe, sätt på notifikationer och allt det där andra bla bla bla. Och see you next time.